allesammans och välkomna till en utav de potentiella vinnarna för i år. Det här är från Space NK som är en sminkbutik i Storbritannien. Tänk lite lik Kix eller Sephora. Och de har ingen, för övrigt ingen extra tull, inget sånt. Jag länkar kalendern precis som vanligt här nedanför. Jag har öppnat den här varje år jag har fått tag i den. De har mycket mer stock nu än vad de brukar ha, för de har blivit så sjukt populära. Space NK är den enda kalendern någonsin som har fått så många omnämnanden i mina sammanfattningar varje år. Det här brukar alltså vara utan undantag något utav de bästa kalendrarna, snygghetsmässigt, innehållsmässigt och liksom prismässigt. I år är det inte riktigt lika prisvärt för att den svenska kronan är så jävla pissig mot pundet. Eller mot alla valutor. Den svenska kronan är så himla svag och det gör att det inte riktigt är. Men den här brukar vara så sjukt bra värde att den kommer antagligen ha det år med. Jag tävlar givetvis ut en sån här. Jag skriver alla regler ni behöver göra för chansen att vinna Space NK:s julkalender. Och tro mig, även om den här skulle vara sämre än tidigare år, så vill ni vinna den här. Och utseendet på den här kalendern i år är gagd, kolla bara. Det är så snyggt, det är så jävla snyggt hörni. Så ta definitivt chansen att vinna den här kalendern här nedanför. Om du inte vet vem jag är, du tänker, vem fan är hon? Jag ska öppna en jävla Trocadero nu. Jo men jag heter Margareta hörni, året runt så gör jag skönhetscontent, lite vloggar, mycket smink liksom. Men så här år så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er vilka kalendrar som är värt det och vilka som inte är det. Älskar också Trocadero, bara så ni vet. Om Trocadero vill sponsra mig med 600 burkar, feel free. Nu i alla fall så ska vi, nu jävlar, så ska vi öppna Space NK:s adventskalender. Och när jag säger att den här kalendern kom innanför min dörr för 2 minuter sen, så menar jag 2 minuter sen. Den här är så taggad så jag orkar fan inte med mig själv. Very excited about it. Nu hoppar vi in och öppnar Space NK:s julkalender 2023. Okej. Where the fuck is number one? Jag länkar ju som sagt, om jag inte sa det, för jag kan inte huvudet. Jag kan inte huvudet nu eftersom det är pund och hit och dit och så. Jag länkar den nedanför, så kan ni titta på vad den kostar, vad den är värd och så vidare och så vidare. Alla de där grejerna. But it's worth it. Nu, lucka nummer 1 är enorm. Okay. Det är något stort i plasta. Oj! Okej, jag kommer inte kunna. Oh my god, just what the doctor ordered. Det tror jag det. De här kommer jag också behöva sätta tillbaka in, för att annars kommer jag inte kunna förvara den här kalendern. Den första lådan har vi från Dr. Barbara Sturm, som är ett jättelyxigt hudvårdsmärke. Det snackar så dyrt. En full storlek på deras cleanser. Jag tror aldrig att jag har sett Dr. Barbara Sturm i full storlek under en kalender faktiskt. Det här är deras cleanser, jag vet att den är enormt populär. Mina full size, den här kalendern. Oh, it's going to wreck us! Okej, lycka nummer 2. Den här är tung. Leather rinse repeat. Leather rinse repeat. Nej. Nej! Alltså, vi har fått schampot och balsamet ifrån Olaplex i Space NK:s kalender, och det här är 100 ml. Det finns större storlekar också, men det här är ingen liten storlek. Det här är lika liten som, eller lika liten typ som nummer 3 behandlingen för er som har använt den innan är. Men vi har alltså fått i båda i en lucka. Det är så här it's done hörni. När vi bara får ett schampo i en lucka, då rycker jag på axlarna och säger, kan jag inte få balsamet också? Och Space NK bara, jo men det är väl klart att du ska ha båda bubbis. Det är klart att du ska unna dig det. Och det är väl klart att jag ska undra med det hörni. Okej, den här kalendern, jag vet redan att den här kommer vara bra. Fortsätter de så här så kommer den vara så jävla mycket mer än bara bra. Jag ska använda dem för att sätta upp den här dörren så att ljuset är lite bättre. Okej, för ljuset står liksom där. Okej, jag kan inte hålla mig, jag börjar redan så här idag. Jag har så många fler kalendrar att öppna idag hörni. Dial up the drama, darling, står det på den här. Oh my god, vi har fått en full storlek. Ögonskuggspalett ifrån fucking Charlotte Tilbury hörni. Jag pissar ju fan ner mig. Jag orkar inte.
Det är så här jag ska känna när jag öppnar deras kalendrar. Och det är inte många kalendrar som får mig att känna så här längre. Det här är Space NK. Charlotte Tilbury's Exagger Eyes. Jag vet inte vad man säger det, men det är deras nude, bruna, lite kallare variant. Och de här är så fina, speciellt om du är typen som gillar lite mjukare ögonskugga, men också vill kunna partya upp med samma ögonskugga typ till kvällen och så. En fullt och lek Charlotte Tilbury. Okej. Dial up the drama. Att jag inte gissade att det var Charlotte Tilbury med Darling då. Charlotte Tilbury själv. Hon är så hela. Hon kallar alla Darling vid alla tillfällen. Darling. Very British of her. Good for us. Jag älskar den här kalendern redan. Oh, bästa pengarna jag har spenderat. Fall hashtag drunk in love again this Christmas. Till är det tequila den här tror ni? Det vill jag ha. Oj! Drunk såklart. Gud, jag är så jävla korkad. Tänker ändå en tequila kalender. Ah, ja, skitsamma. Från märket Drunk Elephant så har vi fått deras 30 ml. Så det här är alltså i stort sett en full storlek. 50 ml är väl, förr har 30 ml varit branschstandard. Nu är 50 ml branschstandard. Men det här är Lala Retro Whipped Cream Moisturizer. Och de här är så trevliga. And so expensive. Very expensive. Drunk. Ja, är det tequila i? Nej, Magisen, det är inte tequila i. Nej, hur tråkigt tycker jag. Let it glow, let it glow, let it glow. Okej, alltså jag älskar ju Sunday Riley. Alltså jag älskar Sunday Riley. Alltså det här är återigen ett jättelyxigt märke. Och har ni varit med any amount of time så vet att jag absolut avgudar Charlotte Tilbury. Ja, det gör jag också, men nu har jag helt tappat det. Sunday Riley. Och jag säger alltid det, ni har säkert hört mig säga det 5 gånger redan i adventskalendrarna, att jag gillar inte vitamin C. Skål. Vitamin C, inte min grej. CEO ifrån Sunday Riley är en utav få vitamin C-produkter. Den och Tetra, vad det nu heter, Tetra C någonting från Medicaid, är de två C-vitaminerna som bara, det funkar så bra på mig. Och den här är så bra och så dyr, i 15 ml, så lyxig, älskar CEO ifrån Sunday Riley. Excited. Christmas kisses, då är det läppstift i den här då, måste det vara. Hur ska jag kunna fortsätta öppna adventskalendern hela dagen? Jag skulle öppna den här sista idag. Men fullstorlek. Mer limiterad, liksom. Nej, det här är inte den limiterade pressen. Det här är originalförpackningen. Det här är en fullstorlek hourglass stiletto i den röda. Är det Red O eller? Vilken utav dem är det? Nej, det är J1. Nej, At Night heter den, förlåt. Jag har en som heter Red O som är så fucking fin. De här läppstiften från Hourglass är dödliga. De är så bra, man tänker typ såhär, gud vad lite produkt det är. De här är så jävla pigmenterade alltså. Jag har inte varit med maken, plus att det här, jag kan fan, du vet jag kan. Här ska man gå ut med, om man går själv på kvällen ute. Behöver inte hålla några jävla nycklar, jag håller mitt Hourglass läppstift. Fan vad deppigt ämne, vad heter det? Shit. Ja, ja, jag ska döva jävel. Om de stör mig ute på natten alltså. Okej, det är ju helt slaget slint nu. Nu har vi pratat om både mord och, jag vet inte, gud vet vad. Men jag blir helt till mig så jag håller på att kissa ner mig. Jag vet inte vad jag ska säga. 7. I 7 bara, melt away the day. Det här är ett cleansing balm. Det här är så bra också. Okej, det här är från märket Pharmacy. Jag har en sån här i mitt badrum as we speak. Och det här är Green Clean Makeup Melt Away Cleansing Balm. Och det här är fullstorleken. Jag har exakt den här storleken i mitt badrumskåp nu. Det är en sån här sorbig, härlig oljerengöring som mälter bort smink. Jo, himla bra. Jag har några som jag kanske skulle köpa i första hand. Det är inte för att den här inte är lika bra som dem, men den är lite dyrare och lyxigare än till exempel, ni vet, Vanilla Co som är min absoluta favorit och som smälter iväg allt. Den här smälter också iväg allt. Åtta. For the morning after the night before. Asså, är det koppar eller? Nej, det är molekyl. Lägg av, jag orkar inte mer. Jag behöver inte öppna mer hörni. Vill ha en riktigt jävla lyxig adventskalender så är det den här jävla kalendern. Det kan inte... Jag har inget annat att säga. Det här är från Niod. Jag vet inte hur man säger det, men det är i alla fall
ett utav Decims märken, alltså Decim är ju de som har The Ordinary och så vidare. Och det här är typ deras lite mer high-end variant utav till exempel The Ordinary med lite mer komplexa liksom formuleringar. Och det här är Multimolecular Hyaluronic Complex i 15 ml. Och den här är, jag tar det som jag har testat ifrån nu, bland annat en koppar, den heter någonting koppar, är wow, så jävlans bra. Så gud vad roligt med lite neod i den. Riktigt, som sagt, det är verkligen tänk The Ordinary, men lyx. Nio, och inte lika rörigt. Last Christmas I gave you mascara. Nej. Jag orkar inte. Jag orkar inte mer nu. Jag orkar inte. Jag kan inte öppna några fler kalendrar idag. För att allt annat kommer att suga röva. Så. Om ni undrar varför min energinivå är låg i kommande kalendervideor där jag har den här sminkningen på mig, då vet ni. Först och främst har vi fått ifrån Rose Ink, som är otroligt hett och populärt nu. Fullstorlek Ultra Black Lash Lift Mascara. Och jag har testat, nu åkte en liten lapp ur, jag har testat otroligt lite från Rose Ink, men fullstorlek mascara från Rose Ink, jag får fan en stroke. Och vad har vi fått mer? Inte nog med det, vi har fått en Perfect Strokes Matte Liquid Liner ifrån Rare Beauty. Och den här är, nej men jag vet inte ens vad jag ska säga. Två smink full sizer i en och samma låda. Varför ska vi ens öppna fler kalendrar i år? Jag måste sätta dem här bakom öronen nu trots att det är fult. I'm sorry guys, det får vara fult. För att jag svettas som en liten, jag vet inte, ett liten, kan någon säga någonting som svettas mycket? Ja, ni förstår. Nu kan de inte säga, jag vet inte om vi ska fortsätta öppna den här, det är bra nu, tack. All hail the seasonal skin savior. Fox som fullstorlek. Nej, jag vill inte öppna mer luckor. Jag blir typ rädd för min karriär efter det här. Vad ska jag göra med resten av alla 100 kalendrar då? Det här är från Naturium, som är ett skincare-märke, eller ja, obvi så är det hudvård, men det är en TikTokare och YouTubers märke som heter hon Susan kanske? Och det här är i alla fall deras niacinamide serum och zink, så det här är en väldigt stärkande och lugnande produkt för huden i fucking full storlek. Jag tänkte att jag ska testa lite från det här märket, för de verkar sjukt bra. Och kolla vad snygg, glas. Fullstorlek, motherfucker asså. Jag kan inte, jag tror att inte den här är sponsrad, för att då hade inte jag kunnat svära på det här viset. I lucka nummer 11, all is bright, all is calm. Aldrig sett innan, det här är från Tula Skincare. Gold Glow and Get It, Cooling and Brightening Eye Balm. Ser också ut att vara en fullstorlek, eller? PETA approved, good for you boo. Brightening eye balm that instantly hydrates, cools and help reduce the look of fine lines. Okej, okay. Oh, look at that bougie ass. Okej, okay, I'm keeping you. Shit, är de här kalendrarna som dödar mig i kvoten om jag ska behålla något eller inte. Talking to. Your hair prayers have been answered. Jag trodde den hade blivit answered med Olaplexen. Mabu, pupupupu. Jag älskar den här. Att vi inte har fått fler i år, jag tror det här är första för året. Det här är från märket Color Wow. Och det här är deras mist. Det är en sak till här i förut. Det här är deras Dream Coat Supernatural Spray, som är reducerar frizz, ger jättemycket lyster och gör, den har en jättestrong anti-humidity, alltså att det inte blir fluffigt av regn och sånt ute. Ljuvlig! Och älskar, absolut favorit, jag har alltid den hemma. De har precis släppt en intens variant av den här, så jag har precis köpt en ny fullstorlek av den. Och mer i den här luckan så har vi från Bread, heter märket Bread. Oh my god. Deras Everyday Gloss Hair Oil. Och det ser ut att vara en fullstorlek, kolla vad sexy flaskan. Hur lyxigt är inte det här, hur mycket vill man inte ha det här i sitt badrumsskåp? Good for us boo. Så vi hade alltså två dunder. Asså, dunderlig dundig. Det här kommer bli en sån jävla knäpp video. Jag ber inte ens om ursäkt. 13 är Wave Goodbye to Weary Winter Skin. Det är också något stort.
Jag orkar inte mer nu, nu är bra nu. Pass. Det här har precis kommit till Sverige. Vi fick faktiskt en introduktion på det här när vi var på Daisy Beauty Expo för sista helgen där i augusti. Så fick vi faktiskt den här introducerad till oss. Men det här är ett märke som har gått fucking viralt. Det här är från, jag tror att man säger necessaire eller necessary, jag vet inte. Men det är i alla fall deras body serum i full storlek. De är parfymfria, jättesnälla, men vet så här, riktigt jävla skandisnygga alltså. Vet, jag gillar ju färg och mönster och bla bla bla. Men det här är definitionen tycker jag av sexiga förpackningar. Det här ser dyrt ut, det här ser lyxigt ut. It's giving NK på ett bra sätt. Och vi har fått en fucking full storlek. Body serum, alltså kroppskräm, fast jättelätt. Lord, have mercy. Exciting. 14. Gud vad lång den här videon kommer bli. Jag ber om ursäkt. Jag kan inte uppföra mig. 14. Nej, den här är jättebra. Alltså den här är så unmystery. This the season for hydration. La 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 la. Den här är jättebra. Det här är från ett märke som heter Summer Fridays. Som ni garanterat har sett. Och det här är deras nya formula tror jag. Jag tror att de har uppdaterat den här formulan. Det är deras jetlag mask. Och den här har ni garanterat sett förpackningen. Vi har fått den tidigare och jag har recenserat den tidigare år. Jag vet att det finns minst en Instagram inlägg specifikt den här svinigt bra återfuktande mask. Den heter jetlag, som att den ska liksom fixa jetlaget. Och det här är uppdaterad formula, så den kommer 100% att stanna med mig. Den här kalendern, det finns fan en risk att den här kalendern kommer säga swoop och sen är den slut och sen ser vi den aldrig igen. Trots att de har sagt att de har mycket större stock, så vet fan om jag tror det alltså. The mistletoe motto, always be prepared. Det är inte mistletoe motto, det är för fan scouterna. Allt är redo. Nu är lucka 15. Det är tre saker i den här. Oh my god. Nu kommer ni bajsa ner er. Jag kommer i alla fall bajsa ner åt mig. Jag orkar inte mer. Det är bra nu, tack. Först och främst har vi en fullstorlek Lenage lipmask som alla har sett i alla jävla fucking år. Det här är chokladvarianten. Fullstorlek. Oh my god. Det är lucka nummer, eller sak nummer ett. Sak nummer två är en penna 1999, alltså det är ett märke. Det är ett kanadensiskt märke om inte jag missminner mig, som har en läpppenna här då, och den heter Natura, skitsamma. Ser ut som en rost, orange, brun, cinnamon kind of color. Och vi har fått en fullstorlek för fan från Kosas, deras plumping treatment gloss, alltså wet lip oil. I färgen exposed, det är en pink champagne shimmer. Jag orkar. Ah, kolla förpackningen! Nej, lägg av. Kolla skimret. Ja. Ah, nej. I en lucka. Och så kommer några jävla företag med en 2 ml ögonkräm i en lucka. Du vet, nu är jag så svettig så det kliar under tuttarna. Jag blir så jävla stressad av det här så jag vet inte ens. Jag ska väl vara glad, men jag är så stressad nu för den är så bra så jag vet inte ens vad jag ska ta mig till. Oj, oj, oj. Lilla lådorna. Ni får väl vara på min sida. Varför är de inte det? Lucka nummer 16. The secrets to more youthful skins are inside. Oh my god! What? Tre saker igen! Eller ännu fler beroende på hur man ser det. Oh my god. Först och främst så har vi fått tre pack ifrån 111 skin. Eller 111 skin, 111, whatever. Det här, de här är så populära. Varenda jävla... lyx makeupartist, liksom kändis makeupartist använder de här ögonpatches. Vi har fått tre stycken. Det borde ha varit tillräckligt, men vi har också fått en fullstorlek från Yves Bloom som är svinlyxigt, svinbra. The OG liksom lyx rescue mask som är svinigt bra. Och vi har fått det från Biossance, deras squalane och vitamin C 15 ml moisturizer i en enda lucka. Alltså jag orkar inte. Varför ska vi ens öppna andra kalender? Jag tänker inte ens öppna någon fler, jag säger upp mig nu. Det är bra, nu har jag hittat den. Jag behöver inte öppna fler. 17, make spots a thing of Christmas past. Och full storlek. Hur mycket älskar jag Paula's Choice? Kan någon berätta det för resten av klassen? Hur mycket älskar jag Paula's Choice? Jo, fucking mycket. Och vi har fått deras 10% acelic acid booster i full storlek. Och det här är verkligen en
perfekt icke-irriterande behandling om ni har orenhet i finnar och så vidare. Och den är bara så jävla bra. Paula Choice är också fragrance free, cruelty free, alla såna grejer. Och de är så jävla snygga, I love it. Alltså jag älskar det. Den här har för övrigt förutom, vad heter det, jag vet inte om man säger acyliac, ja, så har den också salicylic acid. Men en väldigt mild variant tycker jag. Svinbra! Okej, nu måste jag lägga på ett kol. Ni kan ju sitta här och lyssna på mig gappa hela dagen. Hello Santa's little helper. Jag får en milk makeup hörni. Oh my god. Jag är faktiskt helt säker på att jag har öppnat årets adventskalender, jag är ledsen. Men jag tror det. Det här är Milk Makeups Hydra Grip Set och Refresh Spray. Det är alltså från Hydra Grip-serien som är, den primer är den bästa primer på marknaden tycker jag, punkt. Jag tänker aldrig så, det här är deras setting spray i den serien. Och den här setting sprayen är också jättebra, om du gillar mycket lyster så är den svinbra. The kinda top up you need this party season. Glitter, glitter. They did not. Alltså de hade inte behövt lägga de här två luckorna efter varandra. Med det sagt så är det här två väldigt skilda saker. Men vi har fått en full storlek Tatcha Dewy Skin Face Mist. Den heter alltså Luminous Dewy Skin Mist. Och ni har sett den här. Om ni har tittat på någon, en jämma, kolla bara kartongen. Kolla bara den här. Kolla. Nej men alltså jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag har alltid velat testa Tatcha. Och det har inte blivit av. Och alltså jag är så glad nu. Jag kan inte ens. För er som inte vet, Tatcha är ett japanskt märke. Som liksom är också, ni vet, höjden utav lyxighet. Och mängden viralt de här jävla produkterna från Tatcha går om och om igen alltså. Jag pallar inte mer. Det är bra nu. Jag inte ha fler saker. Hela mitt bord är fullt med saker. Alltså jag kommer behålla så mycket från den här kalendern. Jag har aldrig varit med om, här är ett ljus tror jag. Nej, nej, nej. For hair that's having a hard time. Det känns lika tungt som ett ljus, men det är en... They did not. Det är en hårprodukt. Det är från ett märke. Från en kändisfrisör, också influencerfrisör. Det är märket JVN och det är deras Complete Instant Recovery Serum. När jag var i Storbritannien, i London, förra våren, då släppte de här liksom som en ny launch på Space NK. Men jag, allt var typ som jag ville testa var slut. Åh, de här ska tydligen vara så sjukt bra. Okej, I'm very excited. Jag tror att i Storbritannien så är de här exklusiva på Space NK. Fullstorlek glas. Very luxurious of them. I'm keeping it. Du är helt till med nu. Vi har fucking fyra luckor kvar. Vi har fucking fem luckor kvar. De företagen kommer få ett jävligt tufft, en jävligt tuff och tävla mot det här alltså. 21. Unbox for silky soft skin. Åh, två bebisar igen. Vi har fått från Maren och Goetz, jag kan aldrig uttala det, deras body moisturizer. Och vi har fått Skin Hero ifrån Herborian, som är typ en hybrid mellan primer och behandling typ. Väldigt, väldigt trevlig. Det är också en sån här, det är liksom inte en färgad produkt, men ändå känns det som att huden får ett filter på sig. Two at a time. Alltså kommer ni ihåg en gång på Space NK, så öppnade vi en gång en lucka. Så det var typ 12 produkter i en lucka. Kommer ni ihåg det året eller? Det var så roligt, afflat. 22, there's something meh about this cleanser. Åh, ifrån Kate Somerville som vi fått från deras Sensitive Skin-serie. Goat Milk Moisturizing Cleanser. Och den här har jag testat. Jag har fått den många gånger i kalendrar, i alla fall minisar. Och jag har också köpt den här, vet jag själv. Bland annat när vi var i London förresten. På Space NK, faktiskt. Den här är så trevlig. Fullstorlek moisturizer, eller cleanser. Vi har ändå fått lite cleansers eller? Har vi inte fått någon mer? Det kanske inte var så många fler. Ja. I'm very excited guys. 23, nu håller jag på att hoppa till julafton. Det ska jag inte göra. Jingle Bell Retinol. Nej! Den enda retinolen på den här jorden som skulle kunna slåss med min favorit Dermaceutic är Medicates Crystal Retinol 6. Där en fullstorlek, den kostar på riktigt typ 1400 spänn hemma i Sverige. Alltså jag skojar inte ens. Kostar så mycket pengar.
Och vi har bara fått 30 millar så jag bara, åh, dagen innan julafton, undrar lite ny hud, varsågod. Och ni har säkert sett de här någon gång, de här är, men jag använder Dermaceutic och det är min absoluta favoritretinol. Jag är så nöjd, jag har mycket svårt att tro att jag kommer byta den anytime soon. Men det här är den enda som någonsin bråkar med den, alltså. My god. My goodness. Julafton här i Sverige då, de firar ju jul på den 25 ju. The champagne of skincare. Augustinus bader. Vi har fått deras rich cream. Jag borde bli glad över den, för det är ett extremt dyrt och roligt märke. Och det är verkligen som de säger, the champagne of skincare. Men vi har fått den här i så många kalendrar genom åren att jag är typ såhär, åh, en miljarders kronors kräm. Låt oss öppna den. Så. Snälla, jag ser fram emot bara lite mer smink i 25an. Då är det här en 10 av 10. Okej, det är typ redan en 10 av 10. Men jag vill ha, får jag bara lite mer smink nu, då är det här på riktigt en 10 av 10. Då har jag inget att klaga på. Nej, det är något ljus. Have yourself a cozy little Christmas. Nej, det är ett ljus, men det är ett jävligt trevligt ljus. Och det gör mig inte så himla arg. Det här är Boy Smells. Alltså... har ni inte doftat på de här någon gång? Jag vet inte vad de säljer de här i Sverige, på NK kanske? Åh, de här är också så snygga. Jag har doftat på just den här innan. Det här är Boy Smells, en jätterökig historia. Som verkligen doftar, ni vet. Som att någon har tänt eld på huset, på ett bra sätt. Om man nu kan tända eld på hus bra. Och där hörni, har jag öppnat Space NK. Jag vet inte ens vad jag ska säga om jag ska vara ärlig. Jag har inga klagomål. Jag har ett önskemål, inga klagomål. Jag hade gärna sett bara, nej, fan, vi har fått mycket smink, vi har fått läppstift, läppolja, läpppenna, ögonskuggspalett, eyeliner, ja, inga klagomål. Okej, jag tar tillbaka allting. Den här kalendern är fruktansvärt bra. Jag är glad för alla er som känner att ni har råd att unna er en sån här. Och jag är glad för alla er skulle som fått tag i den här, för att jag tror, jag vet inte alls hur deras lager. Denna, vissa år så säljer de slut jättefort och vissa andra, det beror på hur många de har liksom gjort. Men jävlar vad den här är bra. Och den är så himla fin. Jag har inga klagomål, jag länkar givetvis innanför. Glöm inte bort att tävla om den också. Jag ska definitivt, innan jag lägger upp den här videon, springa och beställa en till. Så att jag, vad heter det? Så att jag kan tävla ut den senare på min Instagram. Okej. Idag. Superkul, superfin kalender. I'm very excited about it. Jag vill jättegärna höra alla tankar nedanför. Så syns vi igen snart. Okej.